Här bakom mig har vi Sveriges nya stora turistattraktion. Det är nämligen många som undrar hur det ser ut här på toppen av Globen. Och det måste vi givetvis också testa. Själva toppen på Globen är 130 meter över havet. Och högst upp har man en bra utsikt över Stockholm. En tur med Skyview tar ungefär 20 minuter. Hur kommer det sig att man sätter två små globar på den stora Globen? Ja, det kommer sig av att Globen är ju ett landmärke för Stockholm. Många som kommer hit är oerhört intresserade av att se både Globen, både utifrån och inifrån. Och framförallt så kan man ju från Globens topp få se hela stan. Det kommer att bli ett spektakulärt turistmål detta. Ja, tekniskt sett har det varit en väldigt stor utmaning då. Vi har behövt förstärka Globen på insidan med 40 ton stål och på utsidan med ytterligare 70 ton. För att få det här att fungera. Och för att göra det här så enkelt som möjligt under pågående evenemangsverksamhet så har vi valt att sätta upp det här stålet med klättrare då, som har klättrat på insidan. Globen är 85 meter hög och då har man alltså, förutom att ta sig upp själv de här 85 meterna då, så har man då släpat upp tunga stålbalkar då, cirka 200 kilo styck och skruvat fast. Så det har ju varit bitvis ett rätt avancerat arbete. Biljetterna kostar ungefär 120 kronor och det ska även gå att boka egna champagneturer upp på toppen om man vill det. Hur var det då att åka gondolen uppför? Jo, det var ungefär som att åka ett Parishjul. Och det absolut roligaste var att se hur det såg ut på Globens topp.